Trumpetaren tillfångatagen. En trumpetare under en strid vågade sig allt för nära fienden och blev tillfångatagen av dem. De var på väg att fortsätta att döda honom när han bad dem att höra hans vädjan om nåd. "Jag slåss inte," sa han, "och bär verkligen inget vapen. Jag blåser bara i den här trumpeten. Och det kan säkert inte skada dig. Varför skulle du döda mig då?" "Du får inte slåss själv," sa de andra. "Men du uppmuntrar och vägleder dina män till kampen." Berättelsens undervisning är: dina ord kan vara handlingar.